un cafeín. No facing. In med pucken och den ramlar i mål. Studsar på något sätt. Linden inkasserar ytterligare ett mål. Kommer Linden igen. Man har ju helt andra uppspel än vad Värmdö har. Och där sitter femman. Ja. Lider ju med Värmdö förstås, men gläds åt Lindens fina spel. Ja, vi var vinst för Linden här. Och vi har två killar som vi inte har sett framför kameran förut. Vilka är det? Douglas Smedberg. As coach. As coach. Andres Affarelli. Ja. Center. Spelare. Men du är skadad och är med här i Stockholm i alla fall. Ja. Det blev så, jag klev av efter uppvärmningen. Aha. Mm. Men hur var det då att stå och titta på den här fina matchen i alla fall som Linden gör? Fina vet jag faktiskt inte. Det såg väl sådär ut. Bra stundtals. Ja, men jag menar, Värmdö kom ju ingenstans idag om man ska vara ärlig. Nej, men det är en ganska hög lägstanivå så det är... Ja. Så, det och klara sig utan dig alltså, det var ju fantastiskt. Ja, det känns ju skönt. Coachen, vad säger du? Mm. Jag håller med, stundtals bra. Stundtals inte riktigt lika bra. De lägena som de har, det är ju för att vi dräller med puck över hela banan. Och det är sånt som vi måste jobba bort om vi ska nå dit vi ska. Och jag tror att ni har hittat en bra målvakt, va? Ja, grym. Han är kanonbra. Ja. Riktigt stabil. Så, ja, det är jätteskönt. Finns det inget att gnälla på idag? Det finns jättemycket att gnälla på. Ja, men vem var bäst då tycker du? Vad säger du, Staffo? Jag måste säga till min kedjekamrat, Janos Rotsar. Ja. Han var bra, han var jättebra. Och en som jag tyckte for runt fint på slutet var Olle Johansson heter han, va? Mm, duktig skridskoåkare. Ja. Jag såg inte honom förrän i slutet på matchen och då... Var det fart på honom? Ja, nej men vad kul. Stort grattis till Linden och sen så hörs vi snart Tack. Igen. Tack. Hej. Hej. Bra att du kollar på East Coast Hockey. Fortsätt med det.